Så lätt kan det vara att byta en cirkulationspump i en tvättmaskin. Säkerhet först. Slå av strömmen och stäng av vattnet. Cirkulationspumpen sitter i botten av tvättmaskinen. Ta ur kontakten. Använd en skruvmejsel till att ta bort engångsslangklämman. Ta bort den andra slangklämman och sedan gummislangarna. Koppla ur jordledningen och ta bort cirkulationspumpen. Sätt dit den nya cirkulationspumpen och koppla in jordledningen. Sätt dit gummislangarna och skruva fast slangklämman igen. Ersätt engångsslangklämman med ett nytt och skruva fast den. Sätt in kontakten. Så lätt kan det vara att byta en cirkulationspump i en tvättmaskin. Köp cirkulationspumpen här. Vi är specialister med reservdelar till vitvaror, dammsugarpåsar och andra tillbehör. Med snabb leverans från eget lager.